land och rike kringer under ditt i Gud. Jag sjunger. Ja, kära vänner, vi tackar Runar, Toro och Toro och Inga med riktigt stora applåder. De som har sjungit och spelat för oss här. Ja, hjärtligt välkomna till den här invigningen av Kokon som är Töcksfors centrum. Det här är ju en jättestor dag, och en viktig dag och en efterlängtad dag. Handel i Töcksfors, den har ju ökat och ökat. Töcksfors har väl handelsort i alla tider. Men sedan Olof Thon uppförde sitt köpcenter 2005 så har det mångdubblats omsättningen i affärerna i Töcksfors. Och det bara fortsätter att öka, och det känns ju väldigt bra. För det ger ett stort utbud, stor service och många arbetstillfällen som är viktiga för bygden. Men det gör också att det blir liv och rörelse. Och Olof Thon, han har ett stort köpcenter idag som är på 30 000 kvadratmeter. Och som ni ser så har han påbörjat en utbyggnad av ytterligare 12 000 kvadrat. Och för en månad sedan så invigde också Handelsparken. Och ser man sammantaget då så är det ett mycket stort utbud. Och det gör också att det är många besökare som kommer hit till bygden, och det är väldigt viktigt för oss. Att man får fick tillbaka hit till centrum nu, det har varit länge efterlängtat. Det har varit diskuterat, kan man inte få en affär här igen? Och det har inte varit så enkelt. Men när vi satt och planerade Thons nya utbyggnad med, tillsammans med Steve Fredriksson och Olof Thon, då kom tanken här att maximalt blir väldigt stort där borta, vid 5000 kvadratmeter. Och kom underfund med då att man kan lägga en butik i centrum också. Coop, Konsum i centrum. Och tack vare två mycket, mycket konstruktiva och kreativa människor i Steve Fredriksson och Olof Thon, så det här kommer till. De resonerar utifrån att vi ska ha en butik i centrum. Och sen börjar planeringen. Med anskaffning av fastigheten, den Nordmarknads bygg också har renoverat den. Och Olof Thon har gjort ordning fastigheten så den blir väldigt, väldigt fin. Och sen också bra att Konsum Värmland har fyllt den, dess innehåll. Men det blir en väldigt, väldigt fin affär. Det ska vi snart få se. Och det är klart att det här betyder mycket för den här bygden. Att så har skett. Och jag tror att alla är väldigt glada och tacksamma för det här. Jag har hört att Ola och Steve har sagt att det kanske inte är världens lönsammaste affär. Men vi gör det här för att det ska bli bra för bygden och för centrum här. Det gör att det blir liv och rörelse också här i gamla centrum i fortsättningen. Så det betyder väldigt, väldigt mycket. Så jag tror att alla från bygden här är väldigt glada och tacksamma idag. Och riktar också en tacksamhetens tanke till de som har gjort det här. Och nu ska jag lämna ordet till Olof Thon som kommer att berätta lite om den här utbyggnaden och lite annat kanske också. Vi hälsar Olof med en stor applåd. Hallå, god dag, alla kära främmande. Dette går bra. Det er hyggelig å se at på tross av regnværet så har dere møtt opp for å være med på innviging av dette nydelige senteret, minisenter kan vi kalle det, som Konsum er så villige å markere her. Kanskje litt vanskelig, ja. Men det er noen ganger man investerer efter hjertet, og ikke så mye efter hodet. Og det kan jo være at dette blir ikke rent økonomisk den beste affær som hverken jeg eller Konsum har gjort. Men jeg håper at alle som har tilknytning til Töcksfors er glade for at vi prøver å utvikle Töcksfors sentrum.
det upprinnliga centrum. Det är ju så. Det är ju så att att med tiden, och det stämmer väl också med tidigare kommunala chef Ron här, Kjell Eriksson, det är väl det vi hade plan om. Var vi för en god del år sedan begynte att snacka om köpcenter. Där borte då sa vi att Töckfors ska bli en stor och god by för alla som söker i. Och detta hoppas jag är ett bidrag. Jag vill tacka självklart först och främst Konsum, Steve Fredriksson och ledelsen i Konsum, för det är så sporty. Detta som ni vet var det en livsmedelsförrättning här som stängde sina dörrar. Men sporty nog så fant Steve och Konsum Värmland ut att här bör det ligga en slik serviceaffär som detta är. Det är kanske först och främst Konsum som ska tackas, och inte minst då den evige pådriver och optimist Kjell Eriksson ifrån denna kommun. Det är en förnöjelse att investera. Jag hoppas att många vill syns att detta är ett sted som är väl värt att besöka. Många dagar, många gånger om dagen kanske. Det är lite lycka, lite ögonblick, så ska det väl vara några få ord av också från Konsum Värmland, skulle jag tro. Tack Olof, vi ger Olof en riktigt stor applåd och framför en varm tack för det han har gjort här i Töckfors. Men vi ska klippa bandet också, men jag blir sista vi gör på den andra ceremonin, så då har Olof kommit tillbaka. Så nu lämnar jag ordet till ordföranden i Konsum Värmland, George Axelsson. Som Olof sa här, så har utan Konsum Värmland inte blivit en butik här. Välkommen George. Tackar. Jag vill passa på att börja med att tacka för de fina orden och berömmet och för den goda samarbetet vi har haft med Olof Thorn och Årjängs kommun under flera år. Som styrelseordförande i Konsum Värmland är det med stor glädje som vi tillsammans med Olof Thorn, som är den stora entreprenören och personligheten i gränshandeln, nu kan öppna en butik på vårt gamla läge. Det är 12 år sedan vi drog oss tillbaka härifrån, men nu är vi tillbaka. Invigningen är ju som sagt var lite speciell i och med att vi kommer tillbaka till ett läge som vi har lämnat. Men vi kommer också att fortsätta vår satsning i shoppingcentret, där vi nu via vårt helägda dotterbolag Maximat kommer att utvidga med 500 kvadratmeter till totalt 5000 kvadratmeter. Och det i ett bättre läge i shoppingcentret. Många medlemmar och Töcksforsbor har väntat på och önskat att vi skulle göra en satsning här i centrum. Och nu är vi mycket glada att vi är där. Och det är lite extra service också. Ni har märkt att vi har ett café och vi har ombudsverksamhet i form av både post och spel. Så att det blir en anläggning som vi hoppas ni kommer att bli mycket nöjda med. Jag stannar här, så återkommer vi
om ett litet tag med själva invigning och klippning. Tack för dig, George. Och nu är det en del som gärna vill gratulera också till den här dagen. För det här är som sagt en stor dag och många har väntat på det. Och först i raden är kommunfullmäktiges ordförande Uno Halvarsson. Ja, som sagt, jag representerar Årjängs kommun idag eftersom kommunordförande är på väg till Göteborg. Det är så att jag är ett högsmarksbor själv och jag bor 500 meter här uppe. Och jag måste säga att de här åren har varit väldigt ödsligt för taget. Vi gläds ju åt att Tro bygger på andra sidan i Arton och att det är stor rusch och kommers här ner. Men det är lite ledsamt att man kör på torget här, ett bostad här i Årjängs kommun. Och jag funderar, vad ska det bli på torget och vad ska det bli på torget? Och även Årjängs kommun tycker då att vi ska göra en liten satsning och försöka få tillbaka lite liv och rörs på torget. Och det har vi lyckats med nu. Och det är alltså Konsum som står bakom det hela. Och Konsum, det är ju vår egen förening faktiskt. Det är vår egen förening. Vi som är medlemmar i Konsum äger den här föreningen. Torn äger visserligen huset. Och inuti oss är det alltså medlemmar som får med oss här. Jag tror det här blir en väldigt bra anläggning, att det kommer så nära. Jag har min gamla mor där uppe på Solgården, hon är 94 år. Hon har väldigt svårt att ta sig till Tor Center, hon har en rullstol. Men nu tror jag faktiskt att morsan kan ta sig hit faktiskt till affären. Det är jag vet, uppe i Solgården. Och det gamla där kan åka ner och komma hit och se på rullstolen som finns och komma in och handla i affären. Som sagt, jag är representerar Årjängs kommun och vi vill lyckönska Konsum Värmland till den här framgången och den här byggnaden. Och jag önskar att Axelsson kommer hit och får en blomma. Som sagt, Årjängs kommun lyckönskar och önskar lycka till med nya Konsum. Tack för det, Uno. Och då är det Mr. Töksson själv, Runa Patriksson. Då tackar vi för det, Kjell, att du sa så. Jag stod faktiskt här och klippte ett sånt här band den 23 november 1978. På Möran var jag här precis den här tiden och klippte banden när den här butiken var nybyggd. Och vi var mycket glada den dagen när ICA-butiken öppnade den gången. Men vi är ännu mer glada idag, tror jag. När vi har trott att kanske aldrig mer vi får en mataffär på torget. Men när man har Kjell Eriksson, Olav Thun och Konsum Värmland som är ett nätverk som betyder, vi stod just och sa här, Steve, chefen och jag, Kjell, att det här med kontakten, personliga kontakter och sådana människor som tänker som Olav Thun och som Konsum Värmland gör. Detta är nog inte min största butik, sa Olav Thun till mig när vi pratade sig på telefon. Men vi må göra något för centrum av Töcksfors. Och det ska vi, kan vi inte ge det ordet en applåd nu direkt. Vi tackar dig, Olav Thun, och vi tackar dig, Kjell Eriksson, som har den kontakten med Olav. Och vi är så glada, vi som driver och har lite fastigheter i närheten där, vi som bor vid torget, hela bygden är så tacksam idag. Och vi brukar säga, ser Annette står bredvid mig här, som ska bli chef för butiken. Det är väldigt bra om de som har hand om det har nära kontakt med det som sker. Jag är uppväxt i fönster där borta, så jag har sett hit i hela mitt långa liv. Och Annette Uppman som blir chef här och har uppfött 30 meter bredvid mig, så har sett hit i hela livet i sin uppväxt. Det viktigt är att vi har jordnära kontakt, och nu är ett stort ansvar på oss Töcksforsbor. Ni får aldrig chansen mer. Nu måste detta bli våran butik. Det var precis som Uno Halvarsson sa, Konsum, där är vi medlemmar, det är våran butik. Vi gratulerar oss själva och vi tackar de bra chefer som vi har sett till i våran förening som satsar på Töcksfors torg. Nu gör vi så att vi utbringar ett fyrfaldigt leve för alla som har kommit på idén att starta en affär på torget Töcksfors. Det är ett fyrfaldigt leve. De lever! Hurra! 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 Och tack ska ni ha.
Och mina blommor är från oss, Sture, min bror och mig som har några fastigheter på andra sidan. Vi är jätteglada idag att vi får jobba tillsammans med Konsum Coop Värmland. Tack Runar, det här är alltså Mr. Töksors, det var inte ta i utan så är det. Har vi entreprenören Bo Karlsson, Norrmalkens bygg? Ja, det var ett fint uppdrag vi fick. Jag vill tacka Ola och Torn, särskilt som lät Norrmalkens bygg. Vi är ett litet företag här i Töksfors. Att vi fick ett uppdrag att bygga och renovera det där. Det var väldigt roligt. Det vill vi tacka för särskilt. Och Kjell har jag haft en finger med i spelet, vi tackar honom. Kent Svensson, alla UE som har varit med och ställt upp dygnet runt här på slutet och gjort det bästa, mina egna gubbar. Vi har gjort det vi kan för att få detta att fungera. Och hoppas det blir bra. Och blir det några fel så får det vara ringandet. Vet det. Tusen tack. Jag vill överlämna blommet igen att vi har i alla fall gjort det vi kan så når upp till det. Tack. Har vi någon från Futap här? Det var inte så. Rolf Salin. Kommer här, ja, företagsutveckling i Töksfors AB. De har gjort med många olika diskussioner för att få till stånd också en utveckling i Töksfors centrum. Här kommer Rolf Salin som är ordförande i Futap. Ja, jag har fått med mig två pösar ifrån Västra Värmlands Sparbank och ifrån Futap. Och vi önskar lyckönskningar till den nya affären. Tack för det. Är det någon mer som vill säga någonting innan vi går in för banklyftningen här? Om så inte är fallet så då ber vi att Annette tar fram saxarna. Annette Uppman då, hon blir nu butikschef här. Hon som Runar sa nu uppe bara några stenkast härifrån och känner till Töksfors och befolkningen här och hur din affär ska skötas. Och nu är det dags då för den högtidliga invigningen och banklippningen här. Och då behöver jag att Olav och George tar varsin sax där. Jag vill också passa på att önska Annette lycka till. Det blir stor omsättning i den här affären. Och sen förklarar Olof Thorn och jag Coop, nya Coop Konsum i Töksfors för invig. För butiken den ligger så nära
varje gång han kom till varje hem. För korten har kommit till torget. Idag är det glädje och fest. Vi välkomnar handen och båten. Jag har börjat samla.